Sigota, per 16 placer 12.000 kronor i var sin aktiefond. Under en femårsperiod minskar per fond till 8.000 kronor medan 16 ökar till 18.000. Beräkna den årliga genomsnittliga förändringen i procent för de båda fonderna. Femårsperiod. Så har vi från 12.000 multiplicerad med. Vi börjar med per. Multiplicerar med x upphöjt till femårsperiod är det är lika med. Den sjönk till 8.000. Så om vi dividerar båda led med 12.000. Nej, 12.000. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med. Om vi förkortar med 4000. Så har vi 2 tredjedelar. Så om vi tar 5 rutan ur till båda. Så har vi x är lika med. Eller x upphöjt till 5 är lika med 2 tredjedelar upphöjt till, om vi tar upphöjt till en femtedel. Om ni har miniräknare som kan lösa ruten ur, eller femte ruten ur sådana, det går att använda direkt där. Men jag har inte här, tyvärr. Så jag måste använda 2 tredjedelar. Så. Upphöjt till 0,2. En femtedel är 0,2. Så det är lika bra att skriva så. Så blir det 0,922. Ja. Så. Det betyder vi har 1 minus 0,922. Så har vi här också en, så tar jag med 0,922. Varför det? Från 100% den sjönk till 0,922 och det är 0,078. Det vill säga 7,8%. Vad är det? Beräkna den årliga genomsnittliga förändringen i procent för de båda fonderna. Så för Per, den sjönk med 7,8% per år. Okej, för en annan penna där. För Kerstin. Så har vi, det är också 12.000. X upphöjt till 5 är lika med. Den har ökat till 18.000 istället. Nu är det där med 12.000 till båda. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med. Om vi dividerar det med 6.000. Båda täljaren och nämnaren så har vi 3. Eller 1,5. Så upphöjt till en femtedel. Upphöjt till en femtedel. Så har vi x är lika med. De tar varandra. Så har vi 1,5. Upphöjt till 0,2. En femtedel är 0,2. Annars ni får göra så här. Om det är inte exakt. Får göra så. 1 dividerat med. Så 1,084 ser vi. 1,084 ser vi. 1,084 subtraherar med 1 ser vi 0,084 eller 8,4%. Så för 16 den är katt med
med. %8,4 per år. Genomsnittlig alltså.